Hur konstigt. Främmande människor kan jobba med henne. Och det är väl sådär som du ser. Thank you.
Och här finns det liksom ingen rätt, utan olika hundar löser på olika sätt. Hon blir lite rädd. Så, man tränar en gång. Det finns oanade talanger. Ja.
ni börja? Kan ni prata med varandra där? Hej, hej! Hallå! Kan du lyfta på den där hatten? Oj! Kan ni prata med Kiwi? Hej, Kiwi, kom! Hallå, Kiwi! Jag ska kolla den här. Jag kommer se på den här! Jag kommer se på han! Nej, men! Nej, men! Ja, se där! Oj, vad fin! Ja, duktig! Ja, då kan du ta nästa. Det är fasta hundar.